Mitt namn är Klara. Jag är 19 år gammal och jag bor i ett litet hus med min pappa, min styvmor och min styvsyster Mia. När jag var barn var mitt liv väldigt annorlunda. Vårt hem var fullt av värme. Min mamma var mild och kärleksfull. På kvällarna satt hon bredvid min säng och sjöng mjukt tills jag somnade. När jag var rädd höll hon min hand och sa att allt skulle bli bra. Men när jag var 6 år gammal förändrades allt. Min mamma blev mycket sjuk. En dag åkte hon till sjukhuset. Jag väntade på att hon skulle komma hem, men det gjorde hon aldrig. Jag var för liten för att förstå döden, men jag förstod en sak. Personen som älskade mig mest var borta. Efter det blev min pappa tyst. Han arbetade långa timmar och kom hem trött. Han skrattade inte som förr. Vårt hus kändes tomt, även när människor var där inne. 2 år senare gifte han sig med en annan kvinna. Hon kom till vårt hem med sin dotter Mia. Först hoppades jag att saker skulle bli bättre. Jag trodde kanske att jag skulle få en ny mamma. Jag trodde att Mia och jag kunde bli nära varandra som riktiga systrar. Men väldigt snart lärde jag mig sanningen. Min styvmor var vänlig när min pappa var nära, men när han lämnade rummet förändrades hennes ansikte. Hon pratade mjukt med Mia, men kallt med mig. På sin första morgon i vårt hus tittade hon på mig och sa: Klara, städa golvet, sedan diskar du. Mia satt i soffan och lekte med sin telefon. Jag tittade på henne och frågade tyst: Kan Mia hjälpa mig? Min styvmors ögon blev skarpa. Mia är trött, sa hon. Gör det jag sa till dig. Från den dagen blev mitt liv svårare. Varje morgon vaknade jag före alla andra. Jag städade rummen, diskade, lagade frukost och gick till marknaden. Ibland var påsarna så tunga att mina armar gjorde ont, men jag bar hem dem utan att säga något. Mia hjälpte aldrig till. Hon vaknade sent, åt maten jag lagade och spenderade resten av dagen i sitt rum. Hon hade fina kläder, nya skor och glänsande väskor. Min styvmor köpte allt hon ville ha. Jag hade bara några få gamla klänningar. En kväll samlade jag mod och bad om en ny. Kan jag få en ny klänning? Frågade jag tyst. Min är väldigt gammal nu. Min styvmor skrattade. En ny klänning? Till dig, sa hon. Varför då? Du stannar bara hemma. Hennes ord gjorde mer ont än jag ville visa. Min pappa var i närheten, men han läste några papper. Han märkte inte mitt ansikte. Kanske såg han inte min smärta. Kanske var han för trött för att förstå. Så jag förblev tyst. På natten, när huset blev tyst, satt jag nära fönstret och tittade upp mot himlen. Mamma, viskade jag saknar dig. Jag torkade snabbt bort mina tårar. Jag ville inte att någon skulle höra mig gråta. Även om mina dagar var svåra, studerade jag fortfarande när jag kunde. Böcker fick mig att känna mig fri.
När jag läste glömde jag de smutsiga tallrikarna, de kalla orden och de tunga väskorna. Jag sa till mig själv, en dag kommer mitt liv att förändras. Sedan en eftermiddag kallade min styvmor in Mia i vardagsrummet. Det är en skolmässa nästa vecka, sa hon. Många elever kommer att vara där. Du borde gå och träffa folk. Mia log lyckligt. Kan jag ha på mig min nya klänning? Självklart, sa min styvmor. Jag stod nära dörren och lyssnade tyst. En mässa. Jag hade aldrig varit på en sådan. Sedan kom min pappa in i rummet och tittade på mig. Klara borde också gå, sa han. Hon arbetar hårt. Hon förtjänar en glad dag. För ett ögonblick kändes mitt hjärta lätt. Jag frågade försiktigt, kan jag också få en ny klänning? Min styvmors leende försvann. Nej, sa hon. Använd det du redan har. Jag tittade ner, men inom mig fattade jag ett beslut. Jag skulle gå ändå, även i min gamla klänning. Den kvällen höll jag den blekta klänningen i mina händer och tittade i spegeln. Jag såg inte rik ut. Jag såg inte speciell ut. Men mina ögon hade fortfarande hopp. Jag ska gå, viskade jag. Jag visste det inte då, men den där mässan skulle förändra allt. Dagen för skolmässan kom snabbare än jag hade väntat mig. Den morgonen vaknade jag före soluppgången. Min mage kändes spänd eftersom jag var nervös, men djupt inom mig var jag också exalterad. För första gången skulle jag någonstans. För första gången skulle min dag inte bara handla om att städa, laga mat och bära tunga väskor. Jag gjorde klart mitt arbete så snabbt jag kunde. Jag sopade golvet, diskade tallrikarna, lagade lunch och rengjorde det lilla köksbordet. Mina händer var trötta, men jag fortsatte att röra mig snabbt. Jag ville inte att min styvmor skulle säga att jag inte fick gå. På eftermiddagen började Mia göra sig redo. Hon stod framför spegeln som en prinsessa. Hennes rosa klänning var mjuk och vacker. Hennes halsband glänste under ljuset. Hennes hår var fint lockat och hennes skor såg nya ut. Mamma, hur ser jag ut? Frågade Mia medan hon snurrade runt. Min styvmor log stolt. Perfekt, sa hon. Alla kommer att lägga märke till dig idag. Jag stod nära dörren och sa ingenting. Sedan gick jag till mitt lilla rum och tittade på min egen klänning. Den var gammal. Färgen hade bleknat och ärmarna var lite för trånga. Det fanns små fläckar nära nederkanten som jag aldrig kunde få bort, oavsett hur många gånger jag tvättade den. Ändå var det det bästa jag hade. Jag tog på mig den långsamt. Jag borstade håret, rengjorde skorna och tittade i spegeln. Jag såg inte vacker ut som Mia, men jag såg prydlig ut. Det räcker, viskade jag till mig själv. När vi lämnade huset gick Mia bredvid min styvmor,
De pratade och skrattade tillsammans. Jag gick tyst bakom dem och höll händerna framför mig. Ingen frågade om jag var exalterad. Ingen frågade om jag mådde bra. När vi kom fram till mässan öppnades mina ögon stort. Det fanns starka ljus överallt. Musik spelades i luften. Barn skrattade. Studenter gick i grupper. Matstånden var fulla av söta dofter och färgglada papper rörde sig i vinden. Det kändes som om jag hade kommit in i en annan värld. Mia gick stolt genom folkmassan. Folk tittade på hennes vackra klänning. Min styvmor såg nöjd ut, som om Mias skönhet tillhörde henne. Jag följde efter dem och försökte att inte känna mig generad. Jag tittade ner på min bläckta klänning. Var tyst, sa jag till mig själv. Bara njut av den här dagen. Lite senare såg jag en gammal kvinna kämpa nära ingången. Hon försökte bära en tung väska, men den gled hela tiden ur hennes hand. Utan att tänka gick jag fram till henne. Låt mig hjälpa dig, sa jag mjukt. Den gamla kvinnan tittade på mig med vänliga ögon. Tack, kära du, sa hon. Jag bar väskan till en bänk i närheten. Den var tyngre än jag hade förväntat mig, men jag var van vid att bära tunga saker. Efter det gick jag mot ett blomsterstånd. Blommorna var enkla men vackra. Jag tittade på en liten vit blomma när jag av misstag tog ett steg bakåt och stötte in i någon. Åh, förlåt, sa jag snabbt. En vänlig röst svarade. Det är okej. Jag tittade upp. En ung man stod framför mig. Han hade varma ögon och ett lugnt leende. Han tittade inte på min gamla klänning. Han tittade på mitt ansikte som om han verkligen såg mig. Jag heter Adrian, sa han. Vad heter du? Jag kände mig blyg. Klara, svarade jag. Klara, upprepade han. Det är ett vackert namn. Mina kinder blev varma. Sedan sa han, jag såg dig hjälpa den gamla kvinnan vid ingången. Det var väldigt vänligt. Hans ord överraskade mig. De flesta människor lade märke till Mias skönhet. Adrian lade märke till min vänlighet. För ett ögonblick visste jag inte vad jag skulle säga. Det var ingenting, viskade jag. Det var inte ingenting, sa han. Många människor gick förbi henne. Du stannade. Innan jag hann svara skar Mias röst genom ögonblicket. Klara. Hon gick snabbt mot oss. När hon såg Adrian förändrades hennes ögon. Vi lämnar den här platsen, sa hon och grep tag i min arm. Men nu, sa hon skarpt. Jag tittade tillbaka på Adrian medan Mia drog mig därifrån. Han log mjukt. Jag hoppas att jag får se dig igen, Klara. Jag svarade inte,
men hans ord stannade kvar hos mig. På vägen hem var Mia tyst. Hennes ansikte såg argt ut. Min styvmor frågade om hon hade tyckt om mässan, men Mia sa bara: den var tråkig. Jag sa ingenting om Adrian. Det där lilla ögonblicket kändes dyrbart och jag ville behålla det gömt i mitt hjärta. Men jag märkte att Mia tittade på mig. Några dagar gick. Huset kändes märkligt. Mia var tystare än vanligt och min styvmor tittade på mig med försiktiga ögon som om hon tänkte på något. Sedan en kväll kallade hon in oss båda till vardagsrummet. Det är en annan mässa nästa vecka, sa hon. Mia låg först, sedan tittade min styvmor på mig. Den här gången ska Klara bära Mias fina klänning. Jag frös till. Mias leende försvann. Va? Sa hon. Och Mia, fortsatte min styvmor, du ska bära Klaras gamla klänning. Jag förstod inte. Varför skulle hon låta mig bära något vackert? Min styvmors ansikte var lugnt, men hennes ögon var inte vänliga. Den natten kunde jag inte sova. Jag fortsatte att tänka på hennes plan. Något kändes fel. Nästa vecka, när jag tog på mig Mias klänning, kände jag knappt igen mig själv. Tyget var mjukt. Färgen fick mitt ansikte att se ljusare ut. För första gången på flera år såg jag ut som en vanlig ung kvinna, inte som en tjänare i mitt eget hem. Men mitt hjärta var inte lugnt. När vi kom fram till mässan tittade människor på mig. Vissa log, vissa viskade. Vem är hon? Hörde jag någon säga. Jag kände mig blyg och nervös. Mia gick bredvid mig i min gamla klänning. Hennes ansikte var hårt och hon ville inte titta på mig. Sedan såg jag Adrian igen nära blomsterståndet. Hans ansikte lyste upp när han såg mig. Klara, sa han, du kom tillbaka. Jag log mjukt. Ja. Du ser vacker ut, sa han. Sedan lade han till. Men jag kom ihåg dig för att du var vänlig. De orden rörde mig mer än någon komplimang om klänningen. Vi gick tillsammans och pratade. Han frågade om mitt liv, mina böcker och vad jag tyckte om. Han lyssnade noggrant som om varje ord betydde något. Efter en stund sa han: får jag besöka ditt hem någon dag? Jag skulle vilja träffa din familj. Jag kände mig nervös. Mitt hem är väldigt enkelt, sa jag. Det spelar ingen roll, svarade Adrian. Innan jag hann säga mer kom Mia mellan oss. Vi måste gå, sa hon kallt. Adrian tittade på mig. Kommer jag att få se dig igen? Jag nickade långsamt. Ja. Han log. Då kommer jag att vänta. När vi gick bort från mässan kunde jag känna Mias ilska bredvid mig. Hon skrek inte. Hon sa inte mycket.
Men hennes ansikte var hårt och hennes ögon var fulla av avundsjuka. När vi kom hem kändes luften i huset tung. Min styvmor satt i vardagsrummet. Så, sa hon kallt, folk lade märke till dig idag. Jag svarade inte. Mia korsade armarna och satte sig snabbt ner. Adrian pratade med henne igen, sa hon. Han tittade inte ens på mig. Min styvmors ögon blev smala. För ett ögonblick sa ingen något. Sedan tittade hon på mig och sa: Gå till ditt rum, Klara. Jag lydde tyst. Inne i mitt rum satte jag mig på sängen och höll händerna tillsammans. Mitt hjärta var fullt av olika känslor. Jag kände mig glad eftersom Adrian kom ihåg mig. Jag kände mig rädd eftersom Mia och min styvmor var arga. Och jag kände mig förvirrad eftersom jag inte förstod vad som skulle hända härnäst. Några dagar senare ropade min styvmor på mig. Klara, sa hon, gå till parken och hämta några blommor. Jag behöver dem till huset. Jag tittade ut. Himlen var grå och marken såg fortfarande våt ut efter regnet. Nu? Frågade jag försiktigt. Ja, nu, sa hon. Slösa inte bort tiden. Jag ville inte argumentera, så jag tog en liten korg och gick ut. Parken var tyst. Gräset var vått och luften kändes kall. Jag gick försiktigt och letade efter färska blommor nära stigen. Efter en stund hade jag tillräckligt. Jag borde gå hem nu, viskade jag. Men när jag vände mig om halkade min fot på det våta gräset. Jag föll hårt. En skarp smärta gick genom mitt ben. Ah! Ropade jag. Jag försökte resa mig, men jag kunde inte. Mitt ben gjorde för ont. Tårar kom i mina ögon medan jag såg mig omkring. Ingen var där. Parken kändes tom och tyst. För ett ögonblick kände jag mig rädd. Sedan tänkte jag på Adrian. Med skakande händer tog jag fram min telefon och ringde honom. Han svarade snabbt. Klara? Adrian, sa jag svagt. Jag föll i parken. Jag kan inte gå. Hans röst förändrades genast. Stanna där du är. Jag kommer. Jag väntade på den våta marken och höll mitt ben. Smärtan var stark, men hans ord fick mig att känna mig mindre ensam. Snart såg jag honom springa mot mig. Klara! Ropade han. Han knäböjde bredvid mig och andades snabbt. Är du allvarligt skadad? Mitt ben, viskade jag. Jag kan inte stå. Han såg orolig ut, men hans röst förblev mjuk. Det är okej, jag är här nu. Försiktigt lyfte han upp mig i sina armar. Jag kände mig generad först, men också trygg. Ingen hade någonsin skyddat mig på det sättet tidigare. Han bar mig hela vägen hem. När min styvmor öppnade dörren förändrades hennes ansikte av förvåning. Vad hände?
frågade hon. Hon föll i parken, sa Adrian bestämt. Hon behöver vila. Min styvmor steg åt sidan utan att säga något. Adrian bar in mig och hjälpte mig att sätta mig ner. Han gav mig vatten. Senare kom han tillbaka med medicin, frukt och enkel mat. Du måste ta hand om dig själv, sa han. Under de följande dagarna besökte Adrian mig ofta. Han frågade om jag hade ätit. Han frågade om mitt ben fortfarande gjorde ont. Ibland tog han med sig små blommor och ställde dem bredvid min säng. När han var nära kändes huset inte så kallt. Vi pratade om böcker, drömmar och enkla saker. Ibland fick han mig att skratta och för en liten stund glömde jag smärtan i mitt ben. Sakta började mitt hjärta förändras. Jag väntade på hans besök. Jag log när jag hörde hans röst. Och en kväll erkände jag äntligen sanningen för mig själv. Jag tyckte om Adrian. Något annat förändrades också. Min pappa började lägga märke till mig. En kväll såg han mig gå långsamt genom rummet. Klara, sa han, har du fortfarande ont? Jag mår bättre nu, svarade jag. Han tittade på mig länge. Jag insåg inte hur mycket du led, sa han tyst. Förlåt. Mina ögon fylldes med tårar. Sedan lade han till. Du är en stark flicka. Jag är stolt över dig. För första gången på länge fick hans ord mig att känna mig älskad. Efter det började han hjälpa mig på små sätt. Han bar tunga väskor. Han sa åt mig att vila. Han frågade om min dag. Men Mia och min styvmor var inte glada. De såg Adrian besöka mig. De såg min pappa bry sig om mig. Och deras ansikten blev kallare för varje dag. En kväll hörde jag dem viska i nästa rum. Det här kan inte fortsätta, sa Mia. Min styvmor svarade långsamt. Oroa dig inte. Vi ska stoppa det. En kall känsla gick genom mitt bröst. Jag visste att de planerade något igen. Men den här gången var jag annorlunda. Jag var fortfarande rädd. Men jag var inte längre helt ensam. Några dagar senare kallade min pappa in mig i vardagsrummet. Klara, sa han, den här helgen ska vi ha en liten familjesammankomst. En sammankomst? Frågade jag. Ja, sa han. Bara några få personer och du får bjuda in Adrian. Mitt hjärta började slå snabbare. Verkligen? Frågade jag försiktigt. Min pappa log. Ja, jag vill lära känna honom bättre. Jag kände mig glad men också nervös. Senare, när jag berättade för Adrian, log han varmt. Jag skulle gärna komma, sa han. När dagen kom vaknade jag tidigt och hjälpte till att förbereda huset. Jag städade rummen,
dukade bordet och hjälpte till med maten. Jag bar en enkel klänning. Den var inte dyr, men den var ren. Det här är jag, tänkte jag. Jag behöver inte låtsas. Mia bar en vacker outfit, som alltid. Min styvmor stod nära henne, fixade hennes hår och sa åt henne hur hon skulle le. Jag tittade på dem tyst, men jag kände mig inte avundsjuk längre. När Adrian kom kändes mitt hjärta fullt. Han hälsade artigt på alla. Min pappa välkomnade honom och bjöd honom att sitta ner. De pratade om arbete, livet och framtiden. Adrian svarade på varje fråga med respekt. Sedan låg min styvmor och sa: Adrian, Mia är en fantastisk flicka. Hon kan laga mat, sjunga och ta hand om en familj. Mia låg stolt. Adrian nickade artigt, men sedan tittade han på mig. Jag är säker på att hon är det, sa han. Men jag vet redan vem mitt hjärta har valt. Rummet blev tyst. Adrian reste sig och såg mig i ögonen. Klara, sa han mjukt, jag bryr mig om dig. Inte på grund av dina kläder eller din skönhet, utan på grund av ditt hjärta. Du är vänlig, stark och ärlig. Jag vill vara med dig. Tårar fyllde mina ögon. Min pappa log och sa: Klara, du förtjänar lycka. För första gången på många år kände jag mig verkligen sedd. Mia och min styvmor sa ingenting. Efter den dagen förändrades allt. Adrian och jag började spendera mer tid tillsammans. Vi pratade om våra drömmar och livet vi ville ha. Jag behöver inte ett rikt liv, sa jag till honom. Jag vill bara ha ett lugnt hem. Adrian låg. Det är det jag också vill ha. Månader gick och vår kärlek blev starkare. En kväll kom Adrian till vårt hus med blommor i händerna. Klara, sa han, vill du gifta dig med mig? Jag täckte min mun medan tårarna föll från mina ögon. Ja, viskade jag. Ja, det vill jag. Vårt bröllop var litet men vackert. Min pappa stod bredvid mig med stolthet. Var lycklig min dotter, sa han. Efter bröllopet flyttade jag till ett litet hem tillsammans med Adrian. Det var inte stort, men det var varmt. För första gången kände jag mig trygg. Nu är mitt liv annorlunda. Jag lagar mat för att jag vill. Jag studerar eftersom jag har drömmar. Jag ler eftersom mitt hjärta inte längre är tungt. Min pappa besöker mig ofta och vårt band håller sakta på att läka. När jag tänker på mitt förflutna känner jag fortfarande smärta. Men jag känner också stolthet. Jag gav inte upp. Jag förblev vänlig. Jag förblev stark. Och till slut gav livet mig en ny början. Ibland är livet orättvist. Vissa människor kan såra dig. Vissa dagar kan kännas mörka. Men
Om du fortsätter att gå framåt kommer mörkret en dag att försvinna. Och en dag kommer du att le igen. Tack för att du tittade på hela berättelsen. Jag hoppas att du tyckte om Klaras resa och lärde dig något från hennes liv. Om du lär dig svenska, kom ihåg detta. Varje berättelse du lyssnar på hjälper dina öron, ditt ordförråd och ditt självförtroende. Så fortsätt lyssna, fortsätt öva och fortsätt förbättras lite i taget. Om du vill förbättra din svenska med enkla och känslosamma berättelser, prenumerera gärna på Swedish Tales. Vi ses i nästa berättelse. Hej då och fortsätt lära dig svenska.